Det var ingenting som jag inte visste att det inte skulle komma, men jag trodde det kanske inte skulle bli Interpol. På grund av vad? Dopingbrott. Välkomna tillbaka till en ny matvideo var jag står med Martin Källström här idag. Välkommen. Tack så mycket. Tack så mycket. Smile. Kul att ha det här. Ja, men kul som fan. Vi har försökt ett tag nu. Mm, det har vi. Så att, och jag har sett fram emot det här. Ja. Du är en av Sveriges framgångsrikaste bodybuilders genom tiderna. Yes. Ja. Mm. Och du har haft en väldigt intressant story med höga toppar och dalar. Och jag tänkte att vi skulle prata om det här i dagens avsnitt. Och dessutom laga lite god mat. Ja, men det är gott. Och så kyckling. Kyckling, här. Jag har aldrig ätit. Jag tror att det finns en människa som har ätit mer kyckling än mig. Det måste vara du. Ja, det är jag. Det är jag, garanterat. Eller hur? Ja. Så vi ska göra orange chicken. Det är en lite så här spicy kyckling med apelsinsmak. Enkelt recept, väldigt gott. Jag hoppas du är hungrig. Jag är hungrig. Jag är alltid hungrig. Så jag tycker vi drar igång och lagar mat. Hur ser det ut med kosten idag liksom? Tänker du fortfarande lika mycket på vad du äter som du gjorde förr? Lite mer avslappnat? Helt och hållet avslappnat. Okay. Gröten på morgonen, alltid. Alltid gröt på morgonen? Alltid gröt och proteinpulver. Lunch, ofta sushi. Eller så lagar jag någonting hemma. Ah, du gillar sushi eller? Ja. Jag brukar försöka få i mig 5 måltider per dag. Alltså frukost, lunch. Sen brukar jag ta en shake innan passet, jag brukar ta en shake efter passet, sen middag och sen äter jag en liten middag till och sen tar jag en shake när jag går och lägger mig. Okay. Men det är väldigt små måltider, så att, alltså det är inte 5 måltider när någon säger 5 och så mycket. Nej, utan jag äter faktiskt mindre än de flesta av mina klienter egentligen. Okej, okay. Räknar du kalorier och nej, sånt? Nej. Det har du ändå ett hum om hur mycket du fyller det spelar ingen roll. Jag äter tills jag blir mätt. Ja. Faktum är... Smile. Att mina barn och jag, vi har börjat laga mat hemma varje vardag. Ja, det är så. I och med att vi checkar alltid, vi köper ju, jag vet inte hur mycket, men jag lägger säkert 1 000 spänn i veckan på uteluncher. Mm. Och det är så jävla tråkigt, så tänkte jag, fan vi börjar laga mat. Så att jag tyckte faktiskt, det är faktiskt du som har inspirerat mig. Fan vad så nice. Vi lagar mat, måndag till fredag lagar vi mat tillsammans, jag och barnen. Aha, och det är skittrevligt. Jag tror faktiskt aldrig det skulle vara det. Men jättekul. När du tävlade, då var ju du väldigt, alltså då var maten väldigt enformig, eller hur? Kändes det liksom som att när tävlingarna var slut, att du ville typ kompensera upp för det du hade missat? Faktiskt inte. Utan man tänker att man vill äta massa gott och massa sådana grejer. Men det är inte det, utan när man har ätit så i 25 år som jag har gjort, så är det rätt skönt att inte äta så mycket. Ja. Så att det har faktiskt inte lockat mig, utan däremot kan jag ju äta vad jag vill, när jag vill. Ja. Jag är fortfarande väldigt låg fettprocent, jag tror runt 6%. Så att jag kan ju äta vad jag vill utan att tänka på det. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Du började med träning. Du började styrketräning rätt sent, va? Ja, jag började när jag var 26. Åh jävla, vad tränade du innan det? Innan det var jag löpare. Så att, alltså långdistans eller så här? Långdistans. Jag sprang mellan 8 kilometer och 4 mil per dag. Åh jävlar, då kan inte du ha vägt mycket. Nej, jag vägde inte mycket. Jag vägde, som minst vägde jag 69 kilo. 69 kilo? Du är inte lång, du är lika lång som jag. 1,83. Så att, nej men det är rätt lite där. Men vad var det som fick dig att hoppa över från löpning till styrketräning? Ja men det var egentligen, jag hade ju en ätstörning, bulimi. Det var rätt skumt för att i och med att jag då var löpare så var det som så att jag var ju alltid ashungrig rent ut sagt. Och åt väldigt mycket och jag mådde ju jävligt dåligt under den perioden i mitt liv. Av vilken anledning? Nej, prestationskrav, höga krav på mig själv. Ja. Egentligen, det är väl det som är grunden. Ja, att jag har haft höga krav på dig själv. Ja.
Och en dag när jag var, ska vi säga, 16 år så testade jag helt enkelt bara stoppa fingrarna i halsen. Och sen gjorde jag det i 20 år. Hur länge? 20 år. I 20 år? 20 år. Även en bit in under min karriär faktiskt. Inte lika mycket och lika starkt, jag var inte undernärd, men jag hade faktiskt en bit upp i som proffs, hade jag sjukdomen fortfarande. Oj. Så att den är tuff idag. Fick du någon hjälp för det någon gång? Eller hur såg det ut på den tiden liksom? Det hade ju funnits säkert, men... Alltså jag menar, det är lite... Än idag kan folk tycka det är lite tabu att prata om det. Framförallt killar är det. Framförallt killar. Ja, de enda som började förstå var mina föräldrar. Men du vet, de sa ingenting. Det är lite skillnad på föräldrar då och föräldrar nu. Vi är uppvuxna ute i Kullar, det är fint där och... Det, liksom, det existerar inte, det är precis som en alkoholism. Liksom. Man pratar inte om det, utan man tar lite under mattan. Och det var det som skedde. Och jag kommer aldrig belasta mina föräldrar på det, utan det var någonting jag utsatt mig för själv. Och idag är jag faktiskt tacksam att jag gick igenom det, för att hade jag inte gjort det så hade jag inte varit där som jag är idag. Nej. Allting som jag har gjort gör ju att jag är där jag är idag och kan göra det jag gör för andra. Men jag kan säga att det var jävligt tufft. Det var många gånger jag kände liksom bara, nu orkar jag inte mer. Alltså det här är sista gången, imorgon ska jag bli frisk, annars jag lägger av, annars jag orkar inte mer. Ja. Så att, ja men det var tufft som fan var det. Vad tror du det beror på, varför man gör det? Är det en bild i huvudet man har av sig själv, hur man ser ut, och den bilden matchar inte med verkligheten? Eller? Nej, utan om man säger så här, dåligt mående leder ju till olika typer av beroende. Ja. Alkohol, sex, droger. Träningsberoende, missbruk, alltså vad det än är. Och bulimi är ju egentligen bara ett missbruk i mängden. Så att det är sant. Dåligt mentalt mående. Det är sant. Det som många hamnar i idag, alltså det är just den här kroppsbilden och så som det är med sociala medier och allting idag, så är det ju ännu tuffare. Ja. Och jag har ju haft jättemånga klienter som jag misstänkt har det, som inte vill prata om sen, som har tagit upp det. Sen är det jättemånga som har tagit upp det med mig också. Ja. Man ser sig själv i spegeln och tycker liksom, fan, jag har lite fett här, lite fett där. Du kan vara helt trådsmal, men ändå tycker man att man är tjock helt enkelt. Ja. Den är rätt galen. Jag vet. Jättetråkigt är det. Det är jättetråkigt, och jag har haft samma sak. Jag har haft klienter som kommit in som har sett väldigt vältränade ut, men de säger liksom, när jag tittar mig själv i spegeln så ser jag en flodhäst. Mm. Och då har det varit så här. Det är svårt att sätta sig i de skorna om man inte själv har varit där. Och allting är mentalt. Ja. Det som är det tuffa med det, om man inte kommer ur det, ju längre man går med sjukdomen, det är ju som med vilka vanor vi än har, ju längre vi lever med en dålig vana, en dålig rutin, ju fastare blir det och ju värre blir det. Så att alla som ligger i riskzonen eller som känner det, ta hjälp, för det finns jävligt bra. Jag tycker KBT, alltså samtalsterapi, är skitbra. Något som man kan göra om man inte vill gå och snacka med någon, det är att ta penna och papper och skriva ner varje dag, skriva ner alla sina jävla känslor. Ja. Hur man mår, hur det känns, hur det funkar. Det blir som en journal. Exakt. Ja. Det gör jag faktiskt. Jag gör det i alla fall 3-4 gånger i veckan. Och jag har gjort det de senaste 2 åren. Och det är inte egentligen för att jag mår dåligt, utan bara för att det kändes skönt att reflektera. Ja. Det är en dagbok, och sen finns det en dagbok till som jag rekommenderar många att göra. Och det är en dagbok som inte har skett ännu, utan att man varje kväll innan man går och lägger sig skriver hur morgondagen ska se ut. Det gör jag också, förutom den här lilla dagboken där jag skriver som är lite mer känslosam. Typ så här, men idag har jag träffat Martin och vi lagar mat och det var hur trevligt som helst och jag är tacksam för det här. Så skriver jag också en liten sån här, jag kallar det to-do-lista. Det skriver, kliv upp den här tiden, svara på alla mejl, dittan, dattan. För jag känner att för min del är det viktigt, för att idag som du sa det här med sociala medier, det är så lätt att bli distraherad. Du vet, jag går in och så tänker jag, jag ska se vad Martin har lagt ut för bild. Och sen så börjar jag scrolla och sen fastnar jag på någon annans konto och sen någon annans. Och sen helt plötsligt, vad var det jag skulle göra? Och så har det gått en halvtimme. Och det är lite skrämmande. Då är det skönt, som du säger, att ha det här pappret där man kan gå tillbaka till där det står. Men det är likadant där, skriv, 11.30 till 12.00 Instagram. Ja. 17.30 till 18.00 Instagram. Så att man verkligen planerar det. Det är som jag har, som jag sa, jag gör x antal 100 DM varje dag. Ja. Nu gör jag det för mycket. Men under perioder försöker jag så här, okej, jag gör det 05.00, 12.00, 18.00, 23.00. Ja. När jag gör det så 4 gånger om dagen, då mår jag mycket bättre. Annars kan man sitta där 10-12 gånger, eller 15, kanske 20 gånger om dagen. Det blir jättegalet. Det blir galet, ja.
Här har vi vår orange chicken. Riktigt nice. Det är gott, ja, det är fräscht. Passar perfekt. Färkt. Ja, nu ska vi käka. Smakar då? Har du redan smakat? Ja, jättegott. Ja. Var det gott? Mm. Ja, men nice. Det betyder en hel del att du säger att det är gott för att det är kyckling liksom. Kyckling. Men det bara måste ha varit jävligt mycket kyckling och ris under tiden du liksom var inne i bodybuilding-världen, eller hur? Mm. Kyckling och proteinbullar. Mm. Men ja, kyckling. Åt en del kött också, men inte lika mycket. Nej. Men framförallt för att jag alltid hade med mig matlådor och ska du steka en köttbit så blir det blir torrt. Ja. Det är svårsmält. Alltså, i och med att jag åt varannan timme så vill jag ha något som var lätt, antingen fisk eller kyckling. Och då blir det kyckling, för det är lätt man kan ta med sig. Det bara slänga in i mikron. Ja. Eller äta kallo. Ja. Jag kommer ihåg 2012, jobbade jag i Marbella som liksom så här inkastare för olika klubbar. Då sprang vi runt typ så här superkorta shorts på stranden och var helt rippade och sånt. Och vi ville hela tiden se bra ut. Man var typ så här 22 år gammal. Och då hade vi på morgonen så stekte vi kyckling och sen så hade vi kycklingen i folie. Och så tog vi med oss den till stranden och sen kunde man ta ut en kyckling som en bar och äta den. Det var så galet. Men då fick vi liksom clean protein hela tiden. Ja, på den gången. Ja, kyckling och ris, alltså det räcker ju precis. Ja. Och leva på. Ja. Men när du var i USA, så jag hörde en historia där du liksom skulle vara med i en tävling och du hörde att du var efterlyst precis typ någon dag innan tävlingen. Det var faktiskt inte i USA, utan det var när jag tränade på Arnold Classic. Okej. I Brasilien. Okej. Okay. Mm. På torsdagen så fick jag ett samtal från Sverige att jag var med på Interpols lista. Alltså Interpol är ju de mest efterlysta i hela världen då. Uh-huh. Där låg jag med, fick jag reda på då, 2 dagar innan tävlingen. Det var ingenting som jag inte visste att det inte skulle komma, men jag trodde det kanske inte skulle bli Interpol. På grund av vad? Dopingbrott. Okay. Jag greps ju 2009 för dopingbrott, satt i häktad en ganska lång tid. För du hade varit med och sålt eller? Ja. Jag sålt steroider. Ja. Och sen släpptes jag ut och sen var det rättegång 2011, tingsrätt. 2012 var det hovrätt. Sen drog jag över till USA. Jag drog 2 dagar efter att jag var klara. Och jag visste ju att det liksom... Jag kommer ju hem till slut någon gång, men jag tänkte jag stoppade huvudet i sanden och tänkte men jag ska upp på Olympia igen, tänkte jag då. Så att vi körde på, men det här var 2014. Jag skulle ställt in mig på en anstalt i Halmstad i januari 2014. Det gjorde jag inte, utan de kom till mig i min lägenhet i London. Jävlar. Jag bodde i London och jag med flickvän och knackade på. Och, svenska polisen eller brittiska? Nej, det var Interpol Skottland, ja då. Och hur länge hade du varit på, alltså hur länge hade de varit efter dig då? Ett halvår. Mm. Du körde lite sån catch me if you can. Ja, faktum var att jag gömde mig inte. Utan det är svårt att gömma sig när man är så stor. Jag var helt öppen, så, men jag tänkte, fan, ska jag betala flygbiljetten? Det är onödigt. Jag tänkte, det kan väl kriminalvården få göra istället. Hur länge ville de att du skulle sitta? Jag fick 2 år och 9 månader. Och var du ute efter tidigare? När man döms till fängelse i Sverige så sitter man i fängelse 2/3. Mm-hmm. Sen kan man ha olika utsluss och allting. Jag fick ingen utsluss eller något på grund av att jag hade efterlyst då. Inga permissioner heller. Nej, okay. Utan det var anstalt hela tiden. Men det gav mig erfarenheter. Mm. Men om man går tillbaka till Brasilien där 2 dagar innan tävling, den är inte sådär jättebra. Det är alltså jag var i ganska bra form, men det är bara liksom, kroppen bara la av. Den tog inte upp maten, det är bara liksom... Det var det enda du kunde tänka på, ja. Det. För man vill ju inte stressa, det bidrar ju till insulin och det bidrar till att binda vätska. Mm. Och sen står du på scen och så är du lite plöfsigare och du tänker när du ska... Simon, som måste tänka, när man är på scen, så som jag förstår det, så handlar det inte bara om formen, också om utstrålningen. Det är allting. Det är allting. Utstrålningen, form, symmetri, dagsform. Och om du då kliver upp på scen och du vet att shit, jag är efter dig. Så det är inte som att din utstrålning kommer nej, att vara såhär. Kolla på mig. Kolla på mig. Nej, det var tufft var det. Mm. Men hur var det sen i fängelset? Fortsatte du träna och sånt då? I England var det lite roligt där, för där hade de faktiskt ett riktigt gym. Ett bra gym. Skillnaden på det här med fängelset i England och i Sverige är att det här är England, det var Englands största fängelse. Det var 350 år gammalt.
Och då precis som man ser, du vet, de här fyrvåningen. Man säljer på varje sida. Och så är det öppet i mitten. Precis så såg det ut. Så det var verkligen hardcore. Det är inte alls som det är här hemma. Men 2-3 gånger i veckan fick jag gå till gymmet. De var väldigt generösa mot mig. Jag hade väl lite fördel att jag såg ut som jag gjorde. Det är en fördel att ha muskler när man sitter i fängelse. Så att, men det var bra gym där. Ville folk typ testa dig bara på grund av att du var stor? Nej, aldrig. Aldrig. Alltså det handlar ju inte om det, utan det handlar om personligheter om man säger. Så att, nej men det var en erfarenhet. Så där tränar jag faktiskt lite grann, men... Det är ju helt annan mat, eller hur? Ja, du kan inte käka hur mycket. Nej, vi fick baguette, vi fick frukost, fick en liten sån här påse med havregryn. 2 rostmackor, 2 paket smör och så lite ost och sylt. Det var frukosten. Det är riktigt breakfast, British breakfast. Ja. Till lunch så fick vi en baguette och sen fick vi då middag. Det är inte så mycket protein. Nej, det är inte så mycket protein. Mer kolhydrat. Ja, det var mycket kolhydrat. Du tappade en hel del under fängelsetiden. Ja, det gjorde jag. Jag gick ner mycket. Sen när jag kom till Sverige så var det bättre mat. Då var det frukost, lunch, middag. Och sen kunde man göra mackor och sånt och ta med sig in på kvällen. Så slutsats om man ska åka in och göra i Sverige? Ja, det är bättre. Det är bättre. Men däremot, det var alltså upplevelsen som var där, det var ändå, just då var det inte kul. Nej. Men när jag tänker tillbaka idag så känner jag att jag hade inte velat haft det ogjort. För att få uppleva den känslan att faktiskt vara helt berövad friheten, den är bra att ha gjort. Mm. Sen det som jag upptäckte när jag satt i fängelse är att det är väldigt lätt att hamna i fängelse. Självklart om man gör ett brott. Men även olyckshändelser. Yeah. Alkohol framförallt. Och många satt i fängelse. Någon hade satt eld på en skola. En ung kille. Liksom. Han visste inte ens vad man hade gjort. Fick 2,5 års fängelse för mordbrand. Det är lätt att vara där, men det är ju av egna beslut som man kommer dit. Ja. Men inte bara gangster och banditer, utan det är allt möjligt faktiskt. Ja, jag fattar exakt vad du menar. Men kändes det också som att det var en tid där du kunde reflektera lite? Mm. För jag tänker mig att eftersom du är isolerad så får du mycket tid med dig själv. Jag läste, jag tror, 150 böcker i året. Oh, jävlar. Jag skapar mina rutiner där inne. Någon kommer och väcker en 7:00. Jag ställer mig på... En sån här cross-trainer varje morgon, sen var det frukost, sen hade jag någon tvättstuga, sen läste jag, skrev min bok. Hade rutiner helt enkelt, ja. Men det var jävligt skönt att komma ut. Och så då kom du tillbaka till Sverige, då flyttade du tillbaka till Sverige typ? Tillbaka till Göteborg, hämtade ungarna och sånt. Så att, Och då fortsatte du liksom fortfarande med bodybuildingen, men inte lika mycket tävlingar heller? Nej, målet var först att jag skulle tillbaka. Det var inställningen och jag tänkte att det var tillbaka. Men sen märkte jag när jag började träna, det gjorde jävligt ont i kroppen. Alltså axlarna slut, ryggen ont. Det gick inte att köra så hårt som jag ville göra. Så att det tog väl ungefär ett och ett halvt år att jag kände liksom, nej men det blir nog fan ingen mer tävling. Mm. Och sen har tiden bara gått. Mm. Men har du haft mycket skador under din karriär eller har du varit rätt skonad på den fronten? Inga skador som form avslitningar eller någonting. Men ont, ja, utslitna axlar. De ville sätta in proteser i mina axlar 2016. Men det gjorde jag inte för att då blir man väldigt begränsad i sin träning. Ja. Så att jag behandlar mig 2 gånger i veckan och sen kiropraktor. Ja. Jag tränar runt. Och det är också någonting som är väldigt många människor säger, men jag kan inte träna för ont i axeln. Och du vet, de har inte en tiondels ont som jag har i mina axlar. Mm. Det går att träna, det är bara att man måste hitta vinklar och köra. Mm. Övningar, alltså anpassa träningen runt skadan. Så det går alltid att träna, även om man är skadad. Mm. Och det där, och maskiner också spelar in stor roll. Ja. För att maskiner hjälper dig att ducka den vinkeln som gör ont. Liksom. Det var ju så, det blev ju som idag så kör jag ju egentligen nästan enbart maskiner. Ja. Det är bekvämt och det är bara att lasta på en platta eller sätta i en sprint och så kör man helt enkelt. Det är klart att jag saknar ju ibland det här liksom hur det kändes, men det är okej. Okay. Det är okej då. När du liksom var i din pick, vad låg du och pushade typ i Victor då liksom? När du körde, har du lyft tungt eller har du mer fokuserat på volym? Nej, men jag har lyft rätt tungt. För att man ser ju, du vet, jag följer ju en del bodybuilders. Nej. Jag har alltid varit väldigt så här, intresserad av det. Jag tycker det är en cool... Man ska kunna kalla det en konstform liksom. Men många olika sätt att approacha det. Jag följer Dorian Yates som liksom var Mr. Olympia, sexfaldig Mr. Olympia, ja. Typ 90-talet.
början på 90-talet innan Ronnie Coleman. Och hans approach var ju liksom 4 pass i veckan, otroligt hög intensitet med låg volym. Medan typ en Jay Cutler körde en hög volym och flera gånger i veckan. Men det ser man ju också, Dorian Yates fick ju pensionera sig rätt tidigt. Det var avslitna biceps och avsliten triceps, mycket skador. Jay Cutler tränar ju fortfarande stenhårt. 6 pass i veckan. Driver en massa olika businessar. Så att tungt ska man träna. Jag också tränar tungt. Jay Cutler tränar också jättetungt. Men inte riktigt lika tungt. Utan lite mer volym om man säger. Och sen har vi Ronnie Coleman som vi vet är den som har tränat hårdast alla. Och han kan ju inte gå idag. Nej, han sitter i rullstol idag. Ja. Det är väldigt synd, ja. Ja, det är synd. Så du skulle ändå välja en approach som är tungt, men fortfarande inte där du slaktar din kropp. Lägg dig mellan 15 till 8 repetitioner. Alltså börja ett set med 15 och så öka vikten. Så att sista setet klarar liksom 8 repetitioner. Sen vill du testa någon gång maxa. Det är väl okej. Men det är ingenting jag rekommenderar. För det spelar ingen roll hur du än gör så håller du aldrig längden. Alltså du håller aldrig längden om du ska maxa hela tiden. Det tror vi ju när vi är 20, 30 och så vidare. Jag trodde att jag också skulle hålla i längden, men det gör, man gör inte det. Om man vill komma igång med träningen och liksom komma ifrån, ska man köra en split där man kör överkropp, underkropp? Eller ska man köra bröst en dag, rygg en dag, axlar en dag? Det har lite grann på var i livet du är och vilka mål du har. Det är väldigt, jag kör mycket Q&A och får väldigt mycket frågor om det här, om man ska köra bro split eller push pull legs exempelvis. Push pull legs innebär att man kör exempelvis en dag bröst, axlar, triceps, en dag rygg och biceps och en dag ben. Men om man tittar på de killarna som är verkligt muskulösa så finns det egentligen ingen som gör det. För att en muskel, om den ska växa maximalt, den behöver åtminstone ungefär en veckas vila. Alltså om du tränar brutalt. Du kan träna samma muskelgrupp efter 72 timmar. Men om du tränar så brutalt som vi gjorde och som många gör, så rekommenderar jag en muskelgrupp per vecka. Ja, för det där känner jag liksom när man kollar runt lite på YouTube. Och jag kan uppleva som coach, men också som ett fan liksom av träning och intresserad av det. Så kan jag också uppleva att det finns ju ett hav av information där ute. Och jag menar, är man ny till träning och man inte är insatt så kan man ju också bli förvirrad. Där en säger någonting och du bara, men det där måste stämma. Och sen kommer en annan och säger något som är totala motsatsen. Det som är det bästa, som alla som ser det här, det är att om ni vill se ut på ett speciellt sätt, ni säger att ni har någon förebild, ni kanske vill se ut som han eller hon, eller hen får vi säga också, för det måste man säga idag till nu. Titta hur den personen gör, tränar, äter, lever och så gör likadant. För det är uppenbarligen något som fungerar. Man ska inte lyssna på dem som inte ser ut, utan många bara pratar ju. Ja. Men de har ju ingenting att visa eller erbjuda. Utan se på dem som faktiskt har lyckats och gör som dem. Det är mitt bästa råd. Ja, men det stämmer. Och sen skaffa en mentor, skaffa en coach. Ja. Alltså, så du får hjälp på traven åtminstone 6-12 månader. Så att du lär dig grunderna, vad du ska äta, hur du ska träna, hur du ska göra. För det, du sparar liksom 5-6 år på att göra det än att göra allting själv. Så är det. Du gled in på det lite innan. Du var hos kiropraktor förra året i december. Det var där 14 december. 14 december, så nästan ett år sedan snart. Och så bara liksom vaknade upp 3 veckor senare. Och vad var det som hände? Jag låg på min kiropraktorbänk i Göteborg. Min kiropraktor heter Ardavan. En jättefän kan man säga. Jag blev alltid rörd när jag nämnde hans namn. Han behandlade mig. Och enligt honom då så började hela kroppen spasma. Han vänder över på sidan och jag dreglar och ögonen bara rullar. Och han förstår ju ganska snabbt vad som händer. Det svåra är ju det att jag ligger på en bänk så här högt. Det är bara kalsonger och strumpor. Och han har ju svårt att lämna mig för om jag kanske ramlar ner och ska slå i huvudet eller någonting. Och det finns ingen personal i närheten. Men han i alla fall lyckas få ner mig på golvet. Han öppnar dörren, ropar till receptionen, ringer ambulans. Han börjar med hjärt-lungräddning. Han håller på i 9 minuter. Och de har faktiskt en hjärtstartare till och med på gymmet där jag är. Nordic Wellness Ullevi. Så han skjuter med den 2 gånger. Startar inte utan han får fortsätta göra hjärt-lungräddning. Sen kommer ambulansen då efter ungefär 9 minuter och så skjuter de en gång då och så får de igång mig. Jag minns ingenting av själva händelsen, alltså ingenting.
utan mitt minne är otroligt kraftiga drömmar. Alltså, du vet när man drömmer sådär jättedjupt så att det är liksom jobbigt. Mm. Samtidigt är det lite skönt, för det är precis som man, det är så verkligt. Och jag hade 5-6 drömmar, jag kommer ihåg, jag ska inte ta drömmarna här idag, men jag kommer ihåg dem så starkt. Och en av de starkaste är en vit kyrka, en vitklädd cowboykvinna och ett jättestarkt sken. Om det var något sånt där andra, det vet jag inte. Jag har ingen aning, men det var väldigt starkt. Jag var även i Vietnam och satt på snedden i en helikopter. Jag var på en dejtingresa där Kjell Bergqvist satt på bordet bredvid mig. Det var så mycket drömmar och det var så intensivt. Mm. Det är som kämpigt var det. Sen bara hörde någon av som sa Martin. Hörde mig. Jag ligger på sjukhus. Och så bara, vet bara va? Mm. Så att, ja, det var 3 veckor där som de inte visste hur det skulle gå helt enkelt. Så du var i koma under de 3 veckorna? Mm. Men, jag låg i respirator så att jag kunde inte andas själv utan jag har ett hål här idag. Mm. Så att tratten då. Men innan ambulansen kom, när han liksom sköt med, då hade hjärtat stannat i ungefär 8-9 minuter då ungefär. Mm. Och jävlar. Ja, det blev väldigt overkligt för mig idag. Det var väldigt verkligt för 10 månader sedan, för att när jag vaknade, så det första var att jag kunde inte prata, jag kunde inte andas. Efter ett par dagar, jag tänkte inte ens på att röra mina armar, men när jag tänkte på det, fan det kliar liksom. Fan, kan jag inte röra min arm? Och sen hade jag så ont i min rygg så jag försökte, det gick inte att göra någonting. Mm. Sen fick jag ingen mat på 4 veckor utan det var ju bara dropp då. Sen första gången då när jag fick mat och då fick jag en sked så här och så skulle vi. Det var ju så varje gång jag kom här så fanns det ingen mat kvar. Ja, det var tufft var det. Och försökte komma upp på fötter. Jag kom verkligen inte upp. Det gick inte och jag är en jävla fighter, men det gick inte. Så att det tog cirka 6 veckor till jag första gången då kom upp på och gå med en sån här rullator som man har. Och så fort jag började med den så blev det att jag började gå fram och tillbaka i korridorerna. Och sen så ställde jag den och så, du vet, gick jag några steg och så gick jag några steg till. Och sen så började jag ta trapporna då på Sahlgrenska. Man måste, och jag visste ju det innan att hur ont det här än gör. För jag hade så ont och då hade jag mycket morfin i kroppen. Men jag visste att jag måste ju börja ta ett steg. Så, menar, så fort jag kunde börja andas, så fort jag kunde börja prata. Så kände det som att man får ta ett steg åt gången. Så att jag kom hem där, men det tog ungefär 10 veckor till liksom jag kunde ta mig fram hemma i lägenheten. Okay. Så att det var ju barnen som tog på mina strumpor och hjälpte mig på med kalsonger och byxor. Jag kunde inte det själv. Och sen när jag fick OK då och började träna. Och det var ju liksom, det var ju knappt, alltså 10 kilo. Tänkte jag får börja med 10 kilo. Du vet, jag klarar inte 10 kilo. Så jag fick börja med 5 kilo. Och jag kom ihåg som träningsverk jag hade efter 2 dagar. Herregud, jag kunde inte äta, jag kunde inte göra någonting. Tänk folk som såg där på gymmet, de såg som stor snubbe, stod med 5 kilo. Så de bara, det kan som att träna. Ja, nej men det var bara så här, det är också så här, ju tuffare motstånd jag har, ju mer taggad blir jag. Så jag kände det, sen började jag träna och styrkan kom sakta tillbaka. Den är fortfarande inte alls som den var innan. Men det är också för att inte jag har riktigt provat att köra tungt. Jag har varit en liten rädsla för det. Jag har inga begränsningar att göra det nu, men nu känner jag att det är inte så viktigt. Utan jag ser alltid till att få minst 30 minuter kardioträning, konditionsträning varje dag. Sen var det också så här i våras, jag kände liksom, fan, är det här allt? Mm. Är det här allt? Liksom, bodybuilding var ju över, det här var det, och jag tänkte bara, är det här verkligen allt? Sen är det bara, okej, nu gör vi sånt så här, nu kör vi liksom. Sen i maj så har jag bara kört hjärnet med min verksamhet och med allting jag gör. Nu, YouTube och grejer har inte kommit igång, kommer igång. Jag måste maxa varje dag. Inte det att jag måste maxa det i, alltså full fart. Men du känner typ att du fick en ny chans. Jag måste ta vara på varje dag. Även om inte varje dag är bra, försöker jag alltid vara positiv. Ja. Eller i alla fall
fejka med positiv. Mm. Om du känner som att fy fan vad jobbigt allting är då, fy fan vad jobbigt allting är då, fan. Då blir det ju väldigt jobbigt. Mm. Men om man tänker som så här, du vet fan, jag sätter ner fötterna från sängen, jag kommer upp, jag kan gå in i köket, ta en kaffe, dricka, ta en kaffe, jag kan ta en kall dusch, jag kan gå ut och gå. Om man tänker på det där liksom, du vet, det är rätt stora grejer. Mm. För det är ju många som inte har en kaffeautomat. Det är många som inte har en säng, det är många som inte har tak över huvudet, det är många som inte har skor att kunna gå i morgonpromenad. Då blir alla små saker väldigt stora. Jag brukar alltid avsluta med fem snabba och fem fyll i meningen. Jag tycker att vi ska göra det. Okej. Okay. Hamburgare eller pizza? Hamburgare. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Flyga. Flyga, nice. Hade du velat gå fram i tiden eller bak i tiden? Fram. Hur långt fram? 20 år. Mm, spännande. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket hade du varit? Lejon. Om du hade kunnat resa var som helst i världen, vart hade du rest? Nej, men jag hade faktiskt dragit till USA. Okej, avsluta meningen. Mm. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Var tacksam. Jag hatar när folk... Är negativa. Det jag söker hos en partner är... Att partnern är bättre än mig på flera delar. Mm. Flera bitar. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst så hade jag jobbat med... Kunna påverka och hjälpa ännu mer människor än jag gör idag. Mm. Jag har ett projekt som jag ska göra i december. Som kommer bli starten på det där. Det kommer bli jävligt kul. Om jag fick äta middag med vem som helst, levande eller död, så hade jag ätit middag med... Nej, men jag hade tagit Arnold faktiskt. Ja, det är så. Mm. Har du träffat honom? Vi har träffats ett par gånger. Är han trevlig? Ja, men han är trevlig. Men vi bara skakar hand och så säger man en mening och så går man vidare. Ja. Det är alltid när det är Arnold Classic så är han alltid med. Jag vet inte om han är det fortfarande, men han var alltid med på presskonferensen. Och man går fram och skakar hand och så får man nummerbricka och så vidare då. Så att, men jag gillar honom. Eller faktiskt, jag får ta ett alternativ, The Rock. Jag gillar människor som jobbar jävligt hårt och är jävligt framgångsrika och är bra. Det som imponerar mest på mig är människor som har alla bitarna. Alltså bra relationer, bra jobb, alltså där allting är bra. För ofta är det så att vi kan ha bra jobb så kanske vi har en dålig relation. Eller vi har en bra relation så kanske vi har en dålig relation med barnen. Alltså det är alltid någonting vi fallerar på, men jag vill tro att han är bra på nästan alla bitar. Mm. Det är min uppfattning. Så att, imponerande. Mm. Jävligt imponerande. Ja. Martin, det har varit jävligt kul att ha det här. Tack. Jag hoppas att ni som har kollat på avsnittet också har fått en hel del inspiration. Fått lära känna Martin mycket bättre. Och om ni är intresserade så kommer vi länka till din Instagram här nedanför. Så att ni kan kolla in hans profil. Du delar med dig av en hel del träningstips där. Jag följer det. Jag tycker din Instagram är jävligt kul. Och den är varierande. Ja, precis. Tack så mycket för att du kom. Tack som fan. Och för alla er som kikat, hängt med oss, tack så mycket. Ta hand om varandra. Ha det så bra. Till nästa gång. Ciao.